The Chance är en fotbollstävling skapad för att stödja talangfulla ungdomar som ännu inte har ett proffskontrakt. Från Sverige kommer 10 spelare väljas ut av Nikes talangscouter. De utvalda spelarna kommer få åka till det holländska fotbollsförbundets träningsanläggning. Där kommer de få visa vad de går för i hård konkurrens med övriga Europas bästa talanger. Scouterna letar nu efter talanger med extrem snabbhet, med och utan boll, och bjuder nu in till speedövning. Det här är ett steg på vägen. Det här är The Chance 2012. Vi ville testa deras snabbhet. Först 30 meter utan boll för att se vad de har för speed. Och sen samma test, 30 meter rakt fram med boll. För att se vad de har för bollkontroll och fart. Sen gjorde vi Cristiano Ronaldos test med bollkontroll, med riktningsförändringar för att sen avsluta på mål. För att mäta bollkontroll och snabbhet i ett moment. Sen efter det så fick de spela lite. Så vi fick se bollkontrollen i en större i spelmoment och spelintelligens. Jag tror det handlar om sugna på att bli sedda, bli hörda. Kanske en extra chans från den grå vardagen där man tränar väldigt mycket hårt och det är matcher. Och här ser de en möjlighet att återsticka ut lite om man inte är med i ett stadslag eller ett landslag eller någonting sånt. Så det är bra att det finns olika vägar att nå, komma fram till sitt mål. Talang är väldigt... Det är många olika komponenter. Jag tycker mycket det är en mental inställningsfråga också. Förstår du vad det handlar om, hur man vill och lägga ner det hårda arbete som krävs för att nå toppen. För det är inte enkelt, det är många fotbollsspelare ute i världen. Det är den som jobbar hårdast som når längst i slutändan. 4 härliga biljetter ska delas ut. Rakt på sak ska vi vara. Filip Erlebrandt, varsågod och stig fram. Det kändes bra. Särskilt när mitt namn kommer först så jag slapp sitta där nervös och vänta. Jag tyckte att det gick bra och jag hoppades ju att Kleber hade sett det så att jag skulle komma vidare. Men det gjorde han. Konkurrensen är ju tuff i Europa-fotbollen och sen vet jag ju inte vad de andra kommer med heller. Men möjligheter har de absolut, så förhoppningsvis så får de med sig något tips härifrån idag. Så de kan träna vidare och förbättra sig ytterligare och vara mentalt förberedda när de kommer ut på den stora scenen.